skaffa barn. Den här kan inte SOS komma och ta. Eller vad säger du, Gradis? Nej. Nej, förlåt. Det där var inte snällt. Jag önskar Gradis all lycka i livet. Och jag hoppas att hon får en jättestabil psykolog som kan hjälpa henne. Och kanske en god man som kan hjälpa henne med saker och ting. Och att hon kommer på rätt väg. Hur mycket köpte du den för? Jag vet. Leverantörskompaniet.